Jag ska nu visa hur man kan göra ett 3D-diagram i LibreOffice-kalkylark. Och det 3D-diagram jag gör är det som finns i exempel 3 på sid 146 där det handlar om äppel som man tar ur en korg. Och det finns en annan video som handlar om hur man ska lösa den där uppgiften. Räkna den, så jag går egentligen mera bara här genom hur man ritar det 3D-diagrammet. Först börjar jag göra till de här cellerna, kolumnerna lite smalare, det är vunnit att ha dem så här breda. Nu syns det inte här, men jag går ännu längre här till höger, jag går ända fram till Q. Och sen högerklickar jag på, man måste ha musen här på de här raderna med bokstäver. Och när man högerklickar där så kan man ändra kolumnbredd. Och här för mig åtminstone så funkar det bra med att sätta det till 1,2. Man kan ju avgöra själv hur man gör, men de måste vara lite smalare för att man ska få det att rymmas så det inte blir allt för brett det hela. Och sen är det nästan enklast att börja längst ner med de här skriva in de här alternativen. Och det är ju så att på första raden så finns första äpplet, då har vi två alternativ, sen blir det 4, sen blir det 8. Så om jag börjar till exempel här och så tänker vi att om det där äpplet skulle vara en mask, så då skriver jag M där. Och sen slår det mig ännu en sak att det blir ännu bättre också när jag så att jag centrerar de här kolumnerna, och det väljer vi här. Jag kan vi centrera det så här. Den där blev lite dålig nu, så den där fixar så där, men det var inte så viktigt. Så då kan i den första, då får jag här mask, inte mask, mask. Inte mask, mask, inte mask, mask, inte mask, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Där har jag alla 8 alternativ. Och sen är det bra att lämna några tomma rader däremellan. För att där ska jag skriva in den där sannolikheten. Den ska kunna komma där. Så jag ska kunna sätta upp den där. Där finns det då igen det alternativet att den där var en mask. Så den kommer här mitt emellan de här två. Så då kommer det här följande. Och det är då det alternativet att det inte är en mask. Jag tror faktiskt jag sätter dem ändå sen också lite högre upp de där. Sätter dit den där masken. Och dit den där inte masken. Och sen hade vi för de här alternativen. Så har vi mask och där har vi inte mask. Det är ju nästan så att om man har gjort det här på ett papper först, så det är lättare att se hur det ska se ut det här. Och då börjar man ju ofta här uppifrån. Där den där första kan vara mask. Och här får vi den här första som kan vara inte mask. Sen är det nu smaksak om man fortsätter. Jag tycker jag får det här tydligare om jag väljer olika färger för mask och inte mask. Och här är en sån där grej att jag kan nu redigera valda celler genom att jag klickar på en och så håller jag kontroll intryckt, så kan jag klicka på följande på Mac är det ett command. Så jag väljer alla maskarna så här genom att hålla kontroll eller command intryckt. Och så kan jag här välja om jag vill sätta den där cellerna till gula. Och sen kan jag sätta en box runt om där också. Så här. Och sen kan jag sätta en annan färg för de här inte mask. Vi sätter dem fast i orangea och så sätter jag ram kring dem också. Sådär. När jag måste säga att det orangea och gult blev ganska lika, så jag tror jag byter färg på det där. Sätter dem till sådär ljusröda. Okej, den där skulle inte vara ljusröd. Den kom med misstag. Sådär. Och sen kan man faktiskt dra sådana streck mellan de här boxarna också. Då blir det ännu tydligare om man så vill, det inte måste på. Jag kan infoga former, linje och linje. Och så är det bara att dra de här linjerna så här. Om du har bråttom så gör inte det här. Det här tar lite tid. Det jag gör nu är liksom den här om man vill ha det riktigt jättesnyggt. Så. Eller jag vet inte om det blir jättesnyggt, men att det blir nu. Ska vi säga snyggt. Så det blir kanske tydligare åtminstone så här. Och vi har ju också den här sträck med till de här två första som visar att när vi väljer det första äpplet kan det gå på två sätt.
Och här skulle du säkert gå och kopiera under sträckorna också, så skulle det gå ännu snabbare. Men nu går det nog ganska snabbt så här. Sådär. Och sen måste jag klicka någonstans för att få slut på det där sträckorna. Och sen kan jag börja skriva in de här sannolikheterna. Man kan nog göra det till exempel här ovanför. Man kan sätta det där också. Det stämmer det lite sådär som jag gjorde på tavlan. Men man kan också sätta det ovanför den där. Och då var den här sannolikheten 6/24 och den här sannolikheten var 18/24. Och här fick jag, här var sannolikheten 5/23. Och så fortsätter man på det här sättet. Det börjar liksom, det händer inte så. Jag har ju egentligen strukturen redan klar. Jag kanske inte behöver skriva in alla sannolikheter här nu. Här blir det 4/22. Här blir det 18/22 och så vidare. Man skriver in de sannolikheter som man vill. Man kan ju också bara skriva de som behövs. Och sen om man vill sätta sådana här pilar som visar, i det här fallet var att man skulle få åtminstone 3 äpplen med mask. Så om man vill infoga pilarna så finns det former för det också. Här finns pil och där har vi sådana här uppåtpil. Och då skulle vi ha en pil där. Och så kan jag markera den och med Ctrl kan vi kopiera och flytta den. Och flytta den pilen dit och sen skulle vi ha en pil där. Då jag markerar de kedjor här som vi har åtminstone 2 gula äpplen med mask. Och sen om man vill ha bort de här, det här rutsystemet, så det får jag bort om jag tar på visa och väljer ta bort det där rutnät. Så då ser det ut så här och här har jag ett som jag hade fyllt i färdigt de här sannolikheten och tydligen lite andra färger men gjort det på samma sätt som den här. Det här går relativt snabbt ändå att göra på det här sättet, ett sånt här 3D-diagram. Men som sagt, skissa upp det först på papper så det är lättare.